Tjena mannen, läget. Välkomna till en ny video. I dagens video kör vi en puzzle slash maze map. Det går ut på att man ska gå en slags hinderbana och lista ut vägen ut, så är det olika steg. Jag tror att denna mappen var i 4 eller 5 olika steg, så att det gäller att hitta rätt väg samtidigt akta sig för alla hinder. Denna map gjordes av min tittare Prophetic. Länk till hans kanal hittar ni i beskrivningen, så gå jättegärna ner och ge honom en stöd follow. Något som är nytt idag på Fortnite, det är att mellan datumen den 8 februari till den 22 februari, alltså dagens datum, skriver ni in min supporter creator code som kommer upp här på skärmen, så får ni en gratis Cuddle Hearts Wrap, alltså ett vapenskin från Epic Games. Det är helt gratis. Ni skriver in denna koden i supporter creator. När ni har skrivit in den så ska ni som sagt få ett skin till era vapen och bilar som ser ut som hjärtan. Eftersom det alla hjärtans dag. Men gillar ni det jag gör så får ni gärna slänga upp en like, slänga iväg en kommentar samt lägga en subscribe. Så hörs vi i nästa video. Peace out. Jag inte gör något här. Eller det var inget detta. Det var ju fan inget. Oj. Okej, då börjar vi. Jag är på steg 1, hörni. Jesus Christ. Okej. Jag antar jag inte ska ta den vägen då. Alltså jag hatar sånt där. Fan, jag kommer inte ens kunna komma förbi detta steget. Isabelle. Hur fan ska man klara detta? Om du kollar min första don, nu gav jag dig lite tips. Okej. Mina tips är 1. Jag är på steg 1. Bara för det ser ut som ett dead end så betyder det inte att det är kört. 2. Glöm inte att kolla upp. 3. Krama väggar. 4. Övertänk inte saker. 5. Impulsgranater behövs bara första sekunden. Va? Har jag impulsgranater här? Okej, så jag ska impulsa grata mig in där då alltså. Nej, droppar man allihopa. Är det så jag ska göra, tro? Känner Axgorm, jag kör en puzzle maze bana. Okej, om jag droppar några här då. Här. Så. Gör vi så. Nej, just det. Okej. Ja, men då är jag med. Då vet jag hur jag ska göra fan. Så. Kör vi den. Nej, det är rakt framme. Okej, ja, men då vet jag hur jag ska göra. Åh, helvete. Nej! Okej, alltså det är nog bara så jag ska göra alltså. Discord, olika Discord-länkar. Vänta, jag vet hur man klarar detta nu. Okej, nu jävlar, nu vet jag hur man gör. Kolla nu. Jag har kommit på detta. Eller har jag fel?
Tror ni det är så här, streamen? Att det är en luring? Ja, men fan. Det var en luring alltså. Fuck! Okej, så det gäller inte liksom att bara vara liksom så här bra, utan man måste vara smart på detta. Lite så här clever. Vad är det som gör att jag tar damage här då? Det fattar jag inte. And what the fuck? Frågan är, vad är det som... Hej där! Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Där kommer det oftast upp streamrelaterade grejer, som till exempel när jag går live och lite rent allmänt om streamingen. Men det kommer även upp en del gymbilder och gymvideos och allmänt om träning. Länkar till dem hittar ni i beskrivningen. Vi ser här GamerEXE, tack för din follow, välkommen. Såja, nivå 2. Hur många nivåer är det? Tre sekunder med massa olika alternativa vägar, okej. Behöver jag komma in här egentligen? Tjur, Klalle. Kostar sub 51 kronor, yes. Ja, jag känner på mig att det är något lurt här. Någonting som jag ska ta. Vad fan ska man annars upp här, ja? Alltså blocka denna dörren trappen eller? Nej. Jag hade en ledtråd. Klart den inte gör. Men vad fan det ser ut som det. Pump them biceps för Sebastian. Helvete berg! Vänta. Klarar jag det då? Eller va? Yo. What you want, man? Uh-oh. Frågan är det detta jag ska göra? Ah, nej! Så ja. Nästa steg. Lela 79, tack för din follow och välkommen till streamen. Jag är alltså på nästa steg nu. Okej, vad vill de här då?
Här kommer jag ju trilla ner till samma steg igen, eller? Jag fattar inte vad detta är för något. Det finns många checkpoints. Aha, okej. Okay. Så bara för man hittar en checkpoint så innebär det inte att man är vidare. Du kanske jag går helt fel då. Vi testar upp här istället. Hej, hur mår du? Vad kör du? Tjena Hugo, jag mår bara bra. Vi kör... Den tittare som har gjort en map. En puzzle maze map som jag försöker klara. Och då var man tillbaka här. Okej, okej. Det var den dörren där borta. Vi testar denna dörren istället. Respawna, ja, men jag vet inte ifall det var rätt väg ändå. Alltså den vägen jag gick. Den kan lika gärna vara fel. Det känns som detta är rätt väg. Eller ska vi kolla här först. Det är en trap. Jag tror det måste fan vara rätt väg, eller hur? Finns det någon kod? Nej, tyvärr inte. Det är Prosthetic. Prosthetic. Då tror jag man uttalar namnet som har byggt den. Aesthetic. Okej, varför ska man ta sådana? Merry Christmas. Fucking shit. Ahmed Ahmed 79, tack för din follow. Salam aleikum, kifak. Är han mod på din kanal? Nej, det är han inte. Fan, jag har ingen aning om jag går rätt eller inte. Ja, in hit skulle jag nog i alla fall inte. Lol. LOL, är det ett bra tecken? Nej, det var nog inte ett bra tecken. Nej, jag gick in i samma. Vet du vad det roliga är? Att denna vägen som jag går nu kan ju vara helt fel. Om vi gör så här då. Alltså jag har en känsla att jag vill upp. Så. Alltså detta måste fan vara rätt. Men spana är det. Det är Prophetic. Han som skriver ovanför dig i flopflip. Jag måste kalla honom för Prop. För att jag tycker det är jobbigt att säga Prophetic. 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 Ja, man är lite rädd alltså. Kolla bakom backarna. Vill jag gå ut där på den fotbollsplanen? Kanske jag vill. Hur fan hittar jag ut? Jag gillar att köra sådana här banor. Så är det någon som har byggt någon sån här bana så får ni gärna säga till. Det här är fett kul att köra alltså. Det är liksom som en labyrint. Kungen Kebab, kommer du att spela med Kevs då? Inte idag, men garanterat i framtiden. Jag ska ta mig från.
Inte så alltså. Yes, jag vill säga att jag har fallit. Jag ska säga att jag har fallit. Det kan ju inte vara någonting här. Hallå? Hallå Isabel? Jag var med typ illa av alla de här jävla gångerna. Vad kör du? Jag kör en puzzle maze map. Det var ju där jag var innan. Är detta fusk? Har jag varit här innan? Ja, jag har fan inte varit. Det finns inget fusk för denna map. Hur fan kommer jag hit här då? Det är så här. Fan. Du får fråga Isabella en gång du är på rätt spår. Okej. Okay. Jag vill inte fråga den nu för jag känner på mig att jag är på rätt spår. Men fan då! Jag är helt svettig om händerna alltså. Ja då! Nej. Fan! Jag behöver inte det. Let's go. Oh, jävlar vad rädd jag blev. My god. Ah, kolla vad smart. Ser ni gången? Vitt. Gäller att tänka smart. Okej, den kan jag inte gå på. Alltså, vad i helvete? Kan jag gå på den då? Ja. Nice, men hur fan gör man här? Jag fattar inte. Nej, men jag hoppar. Jag dör ju så fort jag... Kolla upp, okej. Okay. Va? Kolla upp. Det var ingen bra idé, Rolex. Okej, okay, vi testar att slicka denna vägen då. Har du någon förslag i streamen? Hur ska jag klara detta? Okej, okay, jag använder mitt fusk. Isabella, är det hit jag ska? Kanske göra något. Jag vet inte ens hur man dör av den här. Kan jag hoppa över det? Vi testar hoppa här. Är det inte rätt väg? Så detta är fel väg. Du, Mr. Pop. Isabella har ingen koll på vad som är rätt eller fel. Nej, det kan inte vara rätt väg detta. Det är fel väg, all right. Okej, okay, då har jag använt mitt fusk. Nej, du, vi hade ju ingen aning. Okej, okay, fel väg. Får man joina? Det här går inte att joina.
Om det är fel väg, vilken väg ska jag då ta då? Streamer, jag behöver er hjälp nu liksom. Ni får ju vara min hjärna. Vad är koden? Det finns ingen kod till denna. Okej, okay, hur får jag denna som checkpoint? Nej, där har någon spanat. Upp här då. Okej, det var där jag kom ifrån, den flightpatchen. Så jag ska inte upp hit. Kan jag marka det? Skjuta här. Nej. Gå till backarna. Backarna. Vilka backar menar vi? It's fucking shake time. Kolla upp här först. Bibi Style 84, tack för din follow, välkommen. Nu är jag fan här igen. Det var här jag kom ifrån. Ja, det var där jag kom ifrån. Men fan, nu är jag på väg till samma ställe som jag precis var på. Nej, men det går inte skjuta sönder något. Fan. Eller hur, mina vapen kommer jag ju behöva. Det här. Här är vapnen jag kan ta. Jag kan ta ett vapen här. Fucking shake time. Vad tror ni, streamen? Är det ut? Är det ut här? Du behöver inga items, okej. Okay. Kan vi utesluta detta? Det kan inte vara här ute, eller hur? Det här är nog bara något skit. Den här skiter vi. För där har jag kollat igenom alla rum. Vi går tillbaka. Ni kan inte joina mig, och om ni kan det så gör inte det. Det här är... Hur fan kommer jag tillbaka nu då? Fan. Ja, men vad fan. Ja, så. Okej, där kommer jag från. Det var här detta rummet är. Det var där launchpaddade in. Här uppe är det ju uppenbarligen inte. Eftersom det är bara en fotbollsfält där borta. Så om vi då går hit istället. Frågan är om jag skulle in där kanske. Tjena Colt, tjena Ond. Vad gör du? Vi kör en... Ah, nu fattar jag! Kolla. Det är den som är paj. Jag kan inte gå i den i mitten. Är ni det här en labyrint? Är det ingen checkpoint? Okej, okay, så då måste jag gå snett där.
Oj, nej, kan jag launcha mig? Vi dödar han här lite. Lätt så. Vi testar så här. Om jag launchar mig förbi här. Nej, det går inte. Okej. Du vet jag, du vet jag. Det är ett mönster här inne. Frågan är om jag ska gå... Jag kan inte gå på den, jag kan inte gå på den. Då tar vi detta hållet. Okej, då måste jag gå på vaktens spanplatta. Han kollar ut fel håll. Okej, är det någon som har någon jättesmart idé? Jag tror mina idéer är slut. Okej. Alltså, jag kan inte gå på denna. Jag kan inte gå på den. Och jag kan inte gå på den. De tre här i rad kan jag inte gå på. Nej, men man kan inte... Okej, testa snögubbarna. Kan jag gå på denna här egentligen? Det kan helt enkelt vara fel håll också, vem vet. Ja, då är det väl fel håll då. Jag tror det är fel håll. Okej, nej, det är fel håll. Det är fel håll. Nej, men alltså, Freppe, så fort du går in i den här rutan så dör du. Så det går liksom inte att flyga igenom det, utan går du in där så är det kört. Är det ner där då? Kan det vara, var kan det vara dit jag ska? Okej, vi har ett nytt mönster där, tror jag. Jag tror inte detta är rätt väg. Det är nog fan inte ens där, alltså. Fan, jag vet inte vad jag ska. Det är säkert en secret spot i något litet ensamt rum eller hörn. Det är inte in där, det har vi konstaterat. Är det in där då? Här är dead end. Titta bakom träpallarna. Men där har jag varit nere. Jag har kollat där redan. Trappan upp. Där har jag med varit. Vi drar dit igen för att se. Jag har fan glömt vad det var. Det är väl där jag trillar ner till början igen. Okej, vi kollar här inne då. Här har jag inte varit. Här har jag fan inte varit. Oj, lag.
helvete. Alltså jag kommer komma ner till vanliga grejen igen. Ja, kolla liksom. Jag visste det. Och detta var inte rätt väg. Streamen, har ni någon idé? Eller är vi förlorade? Är vi så jävla dåliga? Nej, men längd, det var fel väg, Tiny. Det har jag redan fått reda på. Det var en ledtråd jag tog att det är fel väg upp där, upp dit. Är det upp där då? Vad fan har vi där uppe? Har jag varit där? Okej, det var ner till launchpaden. Alltså det är någonting här inne som jag missar. Dit kommer jag dit jag var precis. Här inne är ingenting. Här är jag ju tillbaka till... Har jag hittat den nu? Här då! Ja, det är det. Checkpoint! Boom! Jag säger inte att jag kommer hit igen. Här ligger en boll. Här ligger en boll. Så antagligen är det jag som har dött här. Nej, här har jag varit. Krama väggarna, jag fattar fortfarande inte den alltså. Jo, jag fattar att jag ska gå nära väggarna, men jag vet inte vad det ska hjälpa. Han sa att du har varit på rätt ställe, men bara gett upp. Okej, då är det den jävla fotbollsplanen, eller hur? Va? Nej. Det är ju garanterat inte hit. Tack. Om hon inte kommer ihåg exakt får hon hjälpa dig. Men nu är jag ju här igen, nu fattar jag ingenting. Nu går jag ner här, så. Chop, chomp. Känns som här är mer rätt. Fan, kom jag ner dit innan då? Vi testar här igen. Krama vägg, osynlig vägg. Är det så? Men det kan ju inte finnas osynliga väggar här. Alltså vi är ju inte Narnia, vi är ju Fortnite. Så inte ner hit igen. Vad är det då? Hallå.
Jag har testat hoppa upp där uppe, men det var fel väg, har jag fått reda på. Fan, kan jag vara här? Va? Ah, Isabel, känner du igen dig här nu, där vi är? Det är fel. Aha, man ska slicka väggarna för att klara detta. Jag klarade det! Alltså varför sa du? Jag sa att det var fel när det var rätt. Du visste inte ifall det var rätt. Ja. Nej, jag visste. Du lurar mig. Ja, streamen, vi klarade det tror jag.